het kille. Hög snubbe, känsla. Och kanske lite på grund av skägget. Gå och lägg dig. Där. Nu börjar busa med varandra. Börjar busa. Säg det du. Nummer 5. Pratar du? Pratar shit. Nu börjar busa med varandra. Börjar busa. Säg det du. Nummer 5. Pratar du? Pratar shit. God morgon. Hej på er. Jag som orkar vakna. Hej på er. Oj. Lux har satt tänderna i Rebecca och Jonas Bullets. Deras mix vi hörde här i PP3. Vi har besök av Stefan Ingvarsson som är journalist. Och har skrivit boken Böcker. Och gjort en gay läst Mumintrollens en gång i tiden. Samtidigt. Tänkte ni skulle få smaka lite mat. Hej. Oj, yes. Och exakt, försöka hitta någon formulering på vad det var. Ja, jag ska försöka på det. Tjena. Oj, så söt du är. Jo, det är så söt. Det är så söt. Ja. Det är väldigt mycket camp. Det är väldigt mycket... Alltså jag försöker skilja det här med camp från kitsch. Kitsch är ju liksom att man kan spela med så här... Vilka sömntyter det ska du ha? Vilka sömntyter? Men man måste... Vilka sömntyter? God morgon. Ja, men ser. Oj, svansen går. Men, ja. Liksom tar det här allvar. Tjenare. Man bara som en jobbig efterhängsam färg här. Då kan man läsa. Oj, så gott. Det står mitt i tacklingen. Alltså, jag får se det som jag vill. Och det är det Berggrafsglas alltid har gjort med film och tv. Att man har läst in det man vill. Det som är så intressant är att många är det här som hotfullt. Folk läser som att jag säger att Mumintrollen är liksom homogay eller queer eller någonting. Och därför blir det lite farligt. För det är någonting som vänder sig till barn. Jag säger så nej, det är inte det handlar om. Det är en fantastisk öppen text. Som barn och vuxna kan läsa på sitt sätt. Så är det incitamenten för att göra att liksom öppna andras ögon? Eller varför gör du det? Varför tycker du att
karaktärer idag, hur de hela tiden vid alla hjärtans dag gör ut en sån liten mugg där Mumintrollet och Snorkfröken hånglar som är rosa. Och jag var lite så här, jag är fine om man gör en sån mugg, om man också gör den andra ikoniska bilden från Muminböckerna, nämligen Snusmumriken och Mumintrollet som sitter på den lilla bron med det lilla räcket och tittar på solnedgången tillsammans. Då är jag fine med det, men annars så tycker jag att man gör liksom en heterosexualisering av en text som egentligen är öppen. Och det är liksom det var därför jag tog bladet från munnen med min egen läsning. För att jag var så här, den här läsningen måste också få plats. Men om vi då, du är idag för Warhols premiär, och det är ju en läsning på den. Men om du har sett från den, har den potential att bli liksom en camping? Absolut, och eller camp vet jag inte, men det är just det här andra, att man läser in en undertext. Det är inte alltid camp. Till exempel Sagan om ringen är inte camp. Varför inte? Därför att det är så otroligt oironiskt och alltså allting är på en nivå. Det enda som är liksom camp lite, det är för att Ian McKellen kan inte låta bli att vara lite camp. Liksom i ena ögonvrån av Gandalf så syns någonting som där, en tillstymmelse till camp. Men Sagan om ringen är ju också en av de stora homoläsningsfilmerna. Alltså väldigt många unga bögar läser ju det som den stora berättelsen om kärleken mellan Frodo och Sam. Och det kan vara provocerande för andra. För andra killar ser det bara som en så här ikonisk gestaltning av bromance. Så jag är så här, fine. Ser det som en ikonisk gestaltning av bromance. Men låt bögarna se det som så här, ja men två så här lite skäggiga, håriga bögar som är lite indie och har en mission och älskar varandra. Och det måste också få finnas. Men det är skillnad på den här filmen? Ja, för den här filmen handlar om en historisk kontext. Och den handlar om den sista, det som är så speciellt är att den handlar om det sista ämnet där man inte har fått vara bög öppet i USA, armén. Och det är liksom därför den här filmen blir så speciell och laddad i USA. För att det fanns ju den här don't ask, don't tell. Fråga inte, berätta inte. Ja, exakt. Jag tänkte pojken sen till och sänds ut i fronterna i första världskriget, men Albert ger sig inte utan strid trots sin unga ålder så sticker han iväg till Frankrike för att rädda sin kära vän. Där har vi liksom grundplotten och sen så kommer han gå in liksom armén. Jag fick väldigt starka historienbilder av trailern. Pojke, häst springer ensam mot ägare och som skriker tax, eller i det här fallet. Det är inte helt ovanligt med men det är tydligen en väldigt nära mänsklig relation man har med sin häst. Vilket gör mig lite svartsjuk. Alla mina vänner som rider är enormt svartsjuk. Det börjar alltid med någon sån här rolig liten söndagsgrej och vips så gör de inget annat än att rider och dyrkar sina hästar. Det är avundsjuk på hästen eller vad? Jag vill ha häst på. Det är så hårt jag är i min kamp. Bara hästen. Men det är ju jättefint bristen när vi ska analysera den just nu. Men jag ser ju bara, jag vet ju att vi pratar ju precis samma, alltså camp är väldigt mycket en böggrej. Men det här vi pratar om att läsa texten på ett annat sätt, läsa filmen på ett annat sätt. Det är ju någonting som alla minoriteter, det här är ju upplevt jättemycket känslor. Men vad det egentligen säger om Teletubbies är att i Teletubbies så är ingenting riktigt låst. Man vet inte riktigt om någon är kille eller tjej eller vad de är för någonting. Man kan läsa in väldigt mycket i Teletubbies så därför är det så himla bra barnprogram. Och därför är det så läskigt. Det är lågt. Oj! Det är nästan lågt. Men vi får inte längre rakt och vi får se om det blir camp. Det har härligt att vara här och hälsa åt mig och se att vi ska skriva mer texter som är öppna för hela hennes historia. De kan skriva andra texter än sådana Det faktiskt. gillar vi med henne. Stefan, jag vet inte vad gäst här idag och klockan lite Radkorn.